Välkomna till den här introduktionen av Scratch. Idag kommer jag prata om hur man kan trycka på en knapp och få kattens färg att ändras. Och för att göra det så behöver vi gå in här i utseende. För där finns nämligen ett kodblock som heter ändra färg. Ändra färg effekten med 25. Men jag vill också att det här ska hända när jag trycker på en knapp. Så för att göra det så går jag över till händelser. Där knappen eller kodblocket när mellanslag trycks ned finns. Så jag drar ut en sån och är säker på att den snäpper ihop där med ändra färg. Så nu när jag trycker på mellanslag så kommer kattens färg att ändras. Men det finns fler saker man kan ändra med kattens utseende. Man kan till exempel lägga till en fisheye-effekt, vilket ser ut så här. Och man kan även leka runt med vilken knapp man trycker på. De olika andra effekterna som finns. Och i vilken grad man vill att den här effekten ska appliceras.